Välkomna till podden Gröning och Blomgren utanför. Idag har vi en gäst som har etablerat sig utanför det traditionella medielandskapet men som håller på att sippra in i det med dunder och brak. Välkommen till podden, Henrik Jönsson. Tack så mycket, Janne. Det är för att vara här. Lotta? Ja, det är jätteroligt att du kommer. Du, eh, jag, har jag har ju tittat på väldigt många av dina avsnitt. Mm. Du är väldigt proffsig. Jobba hårt. Tack. Ja, Vad är det som är det svåraste att nå ut? För min del har jag, jag har faktiskt inte haft någon sån strategi för just att nå ut eftersom jag började göra mina filmer av rent personligt i, i intresse. Mina första filmer var ju bara för att jag var upprörd över saker som jag ut och sen så råkade de bli lite virala. Och sen så har jag byggt filmer efter det som där de flesta gick mycket sämre. De allra första som jag gjorde sågs bara av ett par hundra personer. Men eh, jag höll kursen eftersom mitt syfte hela tiden har varit att säga det som jag anser behöver sägas som komplement till den allmänna debatten. Och Sen har det bara vuxit av sig själv. Och Jag, jag, jag tror på den modellen. Jag tror också på den modellen. Är du lika arg Nej, nu? Jag, inte, jag... Eller, liksom, eller är du lika angelägen... Fel, jag är fel att säga arg. Är du lika angelägen att, med, med allt du driver? Liksom, för att du har hållit på ett tag. Ja, mer. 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 Men arg är fel ord. För jag är, är det inte en, fel? Jag, därför att jag är inte en arg person. En snäll person. Uh, utan mit, min utgångspunkt är att jag kan... Bli, jag ska säga så här. Ordet är... Jag kan bli uppbragt mm. av um, saker som jag ser som missförhållanden som förvirrar människor och riskerar att leda till situationer som blir sämre för vår civilisation. Vilket är mitt yttersta värde. Jag, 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 ser, jag vill blicka tillbaka på mitt liv som att jag har från min lilla horisont bidragit till att accelerera civilisationens utveckling. Så, så när jag ser missförhållanden, så, som i de här tidiga filmerna som jag gjorde då, liksom, det, där hade jag som utgångspunkt, det som ju, gjorde mig uppbragt <går> då, det var eh, rapporteringen runt vinster i välfärden som konsekvent framställdes som att vinst var detsamma som utdelning. Vilket inte är, och allt det där vet folk som håller på med bolag, men inte alla lekmän. Och därför så tyckte jag det var ett stort missförhållande att även storetablerade tidningars ledarsidor inte kunde skilja det på ett sätt så att det blev en hederlig debatt rörande vad det här egentligen handlade om. Så att då, gjorde jag, då gjorde jag en film om det. Och Det var så det började. Och jag tänker... Du förnyar ju journalistiken, du bryter ut utifrån det här traditionella medielandskapet. Och jag tänkte just det här som jag själv satt och funderade väldigt mycket på, som sen du gjorde en väldigt yppelig granskning av. När Ekot och Sveriges Radio de hoppade av Twitter efter att eh, Ja, det var nu helt nyligen. Ja, alldeles nyligen. Ja, Elon Musk hade utnämnt ut, dem till statsfinansierade eh, ja. medier. Hur, hur tappar man Elon Musks namn? Nej, men det så, går inte, jag vet Det är ett jättekonstigt <laughs> namn, för det första. Ja, det och han jag är en väldigt <laughs> starkt ja. ikonisk profil. Ja. Han är det på alla sätt och vis. Och jag har en bok av honom på bokhyllan som står överst. Ja. Ja, sen han gav dem de, ja, som statsmedia, då hoppar de av. Ja. Vad säger du om det? Ja, om, vi ska börja nysta, om vi ska börja nysta lite grann försiktigt i det där så ska vi säga först och främst måste jag bemöta att jag ser mig inte som journalist. Du säger att jag förnyar journalistiken. Utan jag betraktar mig själv som krönikör eller som en fristående intellektuell, kulturellt intresserad person. Och Det finns en legitimitet i det. Att jag talar från en position som en fristående entreprenör vilket är um, den vinkeln jag har. Majoriteten av svenska entreprenörer avstår från att uh, delta i samhällsdebatten av rädsla för att de ska, deras kommersiella intressen ska straffas. Det är sant. Så, så att det är min utgångspunkt. Bara så att, jag etablerat det, så, att, så att ingen som lyssnar tror att jag tänker att jag är en journalist. Nej. Um, hoppa tillbaka till Elon Musk och Sveriges Radio. Då. Mm, vi gör det. Ja, ja. Där är, um, Först och främst ska man veta att Sveriges Radio själv betraktar ju som att det inte har någonting att göra med Elon Musk att de lämnar utan att det är allmänna förändringar i medieklimatet som har gjort att de justerar sin prioritetsordning helt enkelt. Och man kan ju inte motsäga deras liksom, uttalande som de rakt av gör, men det går definitivt att problematisera ställningstagandet och jag som privatperson, jag kan väl ha mina egna misstankar om att det är lite så här surt så räven om rönnbären på, no på något sätt. Liksom, där deras kommunikationsprofil kanske plötsligt möts av mer kritik än vad de har varit vana vid. Ja, och så är det ju lite på Twitter. Det är ju ganska mycket arga människor där. Ja, det kan man ha synpunkter på. Att väldigt många människor är välhetska Men här vill jag också stämma i bäcken lite grann genom att konstatera om du är en väldigt känslig person som tar väldigt väldigt illa vid dig av att folk är lite tykne mot dig, då kanske inte sociala medier är platsen för dig heller. Utan Jag tror att man måste ha det med sig att det kan bli lite rörigt och brötigt i en frodig och vildvuxen samhällsdebatt. Um. Ett, ett parallellt spår i just den frågan det är att jag har sett det här fenomenet återkommande så många gånger kommer oftast ifrån människor som inte är vana vid att få så mycket kritik. En del ganska uppburna, ofta lite äldre, journalister som skriver någonting som, är behöv som, som, som definitivt exponerar dem för kritik. Och Sen så får de hundra kommentarer av rimlig, befogad kritik av människor som helt enkelt inte håller med dem. Och Sen så är det en knäppskalle som är gränslös och som skriver något olämpligt. Och då tar man den där sista personen som intäkt för att säga en hatsvans har angripit mig och man kan inte vara i den här kontexten. Det är ett hot mot hela journalistiken och jag måste lämna, jag måste stänga. Ingenting är bra längre. Jag tror att det där är lite primadonna-personer. Uppskruvat och lite överdrivet. Jag tycker att folk borde sansa sig och skärpa sig. Och det här kan jag säga från en position där jag, har, jag och min familj, vi lever med skyddad identitet. För att vi har ju fått riktiga hot på grund av att jag uttrycker mig fritt i media som libertarian, Alltså då, frihetlig. Är det så illa? alltså? Det är ingenting som jag går och tänker på hela dagarna. Det är besvärligt, för att all post går genom Skatteverket. Efter, alltså, så att Jag får en massa grejer för sent hela tiden. Det, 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 och liksom, Ska du handla någonting online på nätet så, så hittar de inte mitt personnummer. Och så. Här. Det, det är asjobbigt. Men poängen med det här det är inte liksom att uh, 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 jag är ett offer. Liksom. Jag förstår vad det innebär att ha en publik på en miljon tittare och lägga ut sig själv i videoformat exakt varenda vecka och vara ganska spetsig, välvillig men spetsig. Då, då finns det en liten promille av människor som är lite knäppa. Och jag tror inte att det är någon överhängande risk, men samtidigt så är det så att jag har svårt att ta folk på allvar som blir väldigt väldigt upprakta över att någon är lite tölpig mot dem på Twitter. När det faktiskt finns ganska många människor, och i synnerhet många av oss som, som debatterar från frihetligt håll och från, från högerhåll som faktiskt får regelrätta riktiga hot. Där det är så här att, vi har ju haft folk som har försökt, försökt ta sig in i vår bostad. Liksom. och Jag spelade in det där och de fick ja, titta på det. Så... Ur det perspektivet, liksom. det, take, take a chill pill. Ska jag säga. För jag ser det lite grann som, det är ju någonting som har hänt också, det är ju inte någonting som händer nu bara, för att jag menar kvällstidningarna, det var ju många år sedan, de stoppar sina att man inte fick liksom respondera på deras artiklar. På, ja, ja, och Aftonbladet ja, kallade ju sin kommentarsfält för ja, precis. Vilket, det, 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 är så, det är smutsigt. Liksom, det talar om liksom så här vilket, vilket förakt man har för sin publik. Ja men absolut. Och, och det, möjligtvis, jag tror de skyller på att vi har inte råd att ha folk som sitter och rensar eller vi har inte tid med det här. Mm. Så att det, en efter en lägger ju ner och så skäller man ju på sociala medier hela tiden. Och det är ju inte bara Ekot och Sveriges Radio heller utan även politiker. Annika Strandhäll som är ganska tuff och stöddig på, på Twitter. Nu ska hon logga ut. Hon kommer sig. inte att logga det ut. Trodde ut. Nej, det tror jag heller. Alla människor som, pratar om så här, som skriver på Facebook och Twitter. Jag lämnar nu. Liksom, de kommer ju alltid, det är liksom så som har ha så, så här, någon slags melodramatisk flickvän som packar väskan och så, så kommer tillbaka när det blir kväll. Liksom, det, det är det är svårt att ta det på allvar också. För om du på allvar faktiskt vill lämna en plattform, då lämnar du bara utan ett ord. Alltså varför göra ett spektakel av dig själv? Det finns, det finns en meme i det här som, som är väldigt rolig, där det är två, två sådana här nödutgångar där det står, så här, du vet, med sån grön skylt ovanför så står det exit och så ser du en gammal tant som går ut där liksom bara och sen så till så står det Dramatic exit och då är det en sån här shakespeariansk snubbe, en thespian som går, som går ut med handen på pannan. Så här. Och det, det ligger ju någonting i det liksom. Alla människor liksom, som skriver sådana här grejer till, ja, jag har följt det ett tag, men efter det här, nu kan jag inte följa det längre. Nej, men tack, för du, tack för att du berättade. Det är, jag kan inte låta bli att roas av just det här behovet av att berätta att man lämnar. Nu går jag. Det är som en eller avslutning, Nu dör jag, nu dör jag, nu dör jag. Ja, men ja, men lite så, Martin. Nej, men Det som är, och som också du tog upp i, din, i, i ditt avsnitt om, om Sveriges Radio och Elon Musk, det är ju att eh, det är ju, alltså, som jag ser också att det, är en fara för demokratin. Det är ju på något sätt den här... Alltså, medias granskande uppdrag. Och, och när jag nu får reda på att du får lov att leva under skyddad identitet, det, vad är det för samhälle som vi är på väg mot? Det är ju lite tråkigt och framföra besvärligt, ja. men det är inte hela världen. Allvarligt talat. Jag menar, det här är ett sidospår, men jag hugger på det ändå, eftersom jag sagt att man får prata lite som man vill. Alltså, i det här landet så är vi ju alldeles för offentliga som det är. Varför ska vem som helst kunna googla fram exakt var jag bor, se en bild på mitt hus, söka fram exakt hur mycket pengar jag tjänar, vilken bil jag har? Allt det här är öppet utan några konstigheter. är ingen som ifrågasätter det. Men ska jag gå in på Hennes och Maurits webbshop och köpa en t-shirt, då jäklar ska en hel GDPR kontrollpanel rörande min integritet plötsligt poppa upp. Liksom. Så, herregud, om någon skulle råka få reda på att jag har köpt ett par Nike-dojor, då jäklar smäller det till. Så att, jag menar, på ett sätt så tycker jag att att ha en sån sekretessmarkering som vi har, det borde nästan vara utgångsläget för folk. Varför ska man kunna googla fram allting om alla hur som helst? Det håller jag med om faktiskt. Och personnummer och hela faderuttan ja. finns ju tillgängligt. Ja. Det, det här öppnar ju för diskussionen om vissa förändringar inom EU. Vi har en kommissionär som vi kan kalla för Ylva J som har lagt fram ett förslag här mm. som väsentligen går ut på väldigt stora befogenheter att undersöka allt vi gör ute på nätet. Mm. Det där, det där där missade jag, och jag är väl ändå hyfsat allmänbildad. Så nu kan du få berätta här för svenska folket, vad är det som är på gång här egentligen? Det du syftar på, Jan, är ju det som i folkmun kallas för chat control. Ja, det är det. Ja. Som egentligen är då ett, ett nytt förslag som har ett jättelångt och tråkigt land, men, äh, namn, men som handlar om äh, att man vill äh, etablera utökade befogenheter för att avlyssna elektronisk kommunikation med förhoppningen att man då ska kunna förhindra övergrepp mot barn. Och det här tillhör ju då en, en, en kategori av liksom integritetsdilemman där man ofta har mycket begärtansvärda avsikter. För att det finns ju ingen som opponerar sig mot att vi vill ha alla befogenheter för att kunna stoppa övergrepp mot barn. Och Det gör ju att folk blir väldigt eh, återhållsamma med att positionera sig som kritiker till ett sådant förslag eftersom det då rent kommunikativt innebär att det folk hör är att ja, vi vill göra det här för att stoppa övergrepp mot barn. Och sen, är det, ja, men håll, håll i tyglarna ett ögonblick ja, då, då hamnar man i en situation där man måste förklara väldigt mycket. Men frågan som man måste orka ställa det är att okej, okay, vad är det för befogenheter som ni vill ge statsmakten? Och hur står det offer av integritet som man gör i paritet till hur mycket av det här problemet? Hur många barn räddas per liksom, det här stora integritets tappet som det här handlar om. Och i det här fallet så är det en ren katastrof. Alltså, det kommer inte att, man kommer inte med dessa förändringar att kunna göra i stort sett någonting alls. Och detta hänger ihop med att man vill då man övervaka all öppen trafik, alltså saker som du skriver på Facebook Messenger och så där. Um, all right, fine. Jag kan definitivt problematisera det också, men folk som ägnar sig åt kriminell aktivitet väljer ju då att använda krypterade plattformar, det vill säga där det inte går att avlyssna. Då visade det sig då här om veckan att Ylva Johansson... Helt en, jag kan inte hitta ett annat sätt att förstå det här än att hon helt enkelt inte förstår hur kryptering fungerar. För att hon tycker att man visst kan lyssna av krypterade meddelanden utan att dekryptera dem. Och um, Det går inte att göra det. Nej, det gör det nog inte. Uh, sen så hade hon en konstig förklaring varför hon trodde att det var på det sättet. Men jag skulle vilja säga att det här vittnar ju om ett strukturellt problem som finns inom EU-byråkratin som helhet. För här har vi då ett möte mellan en extremt gammaldags byråkrati som i princip är en produkt av Europas industrisamhälle, alltså 1900-tal, som möter en helt modern och extremt dynamisk digitalisering. Och det är liksom som att bevittna Liksom en, en, en brontosaurus som försöker slå ihjäl en mygga i en porslinsbutik. Det, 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 liksom, det är sådana orders of magnitude av konstigheter. Allting går långsamt, man fokuserar på fler, fel saker, man har inte kompetensen. Det är bara att titta på hur dålig implementation av GDPR-direktivet har blivit som har skapat en användargränssnittsmässig katastrof för alla europeer. Jag är så trött på att klicka bort kakor dagligen, hela tiden. Nästa exempel är den här förfärliga EUCD-lagstiftningen som, som antogs för, ja vad är det nu, två och ett halvt år sedan. Alltså det europeiska nya corporate-direktivet som då huvudsakligen innebär att man cementerar den rådande ordningen av sociala medier eftersom man introducerar så stora legala ansvar från plattformsägarna att ha modeller för ersättning när man länkar till copyrightskyddat material då i form av tidningsartiklar och annat, vilket i princip gör det omöjligt eller nästan till omöjligt för nya initiativ att stiga in på marknaden som då saknar overheads för att kunna bära det, det juridiska ansvaret. Sedan utöver det så innebär det här direktivet då också att man kommer att installera ett tvång om du har en nätplattform som är äldre än tre år eller har mer än fem miljoner användare, så måste du även ha ett innehållsfilter som scannar av all, all content, all media som du laddar upp för att publicera, vilket då innebär att lägger du upp en bild på ditt barn i en tröja så kommer det fastna i det här filtret för att det här är ett intrång i Disneys copyright. Och då menar de här EU-byråkraterna att Nej, men så ska det inte vara. Filten ska förstå vad som är rimligt när det är familj och politisk satir ska vara tillåtet så att det ska vi släppa igenom. Jo, enda problemet med det är det att som alla som har liksom lekt på den här ChatGPT-roboten vet, så det finns ingen mjukvara, ens av den allra mest avancerade sort, som kan förstå vad humor och satir är. Men i samband med att det här röstades igenom, då sa liksom den den socialdemokratiska EU-parlamentarikern i Guteland som röstade för det här och sa att ja, men jag ser en framtid där det finns mekanismer som vi inte har idag som kan känna igen humor och de här sakerna. Okej, okay, det där är på samma nivå som när Ylva Johansson anser att man absolut kan kan lyssna av krypterad trafik utan att, att dekryptera den. Det är så dumt så att klockorna stannar och det är ju helt absurt att Majoriteten av medborgarnas tekniska relation till den EU-lagstiftande makten är ungefär som jag har till min mamma när hon behöver hjälp att installera sitt wifi. Alltså, det, det, det är helt orimligt att de här människorna som befa, liksom fattar beslut över oss alla har så låg kunskap så att de inte vet vad det är för konsekvenser deras beslut faktiskt får för, för, för människor som lever sina liv i en digital realm. Det, det... Det är skrämmande. Och jag blev också skrämd av att Gunnar Strömmer säger att de tänker stödja Ylva Johanssons förslag. Och Jag blev också skrämd över att... Um, vi, alltså om man tittar på... Jag vet inte, har, du, har du sett något politiskt förslag från EU bortsett från snuset, som svenska politiker har gått emot? Um, du, du sätter mig på potten där. Alltså, för att, för att, jag kan inte säga något sånt på rak arm. Alltså, man, man, man brukar in, nu, vi är ordförandeland också detta är ju då liksom den retoriska hävstång som justitieministern använder för att säga att vi, vi vill inte gå emot, vi vill inte vara de som obstruerar eller liksom tar ta, ta ställning. Samtidigt, man får ju ge dem det. Jag, jag känner Strömmar, han är en mycket klok man. Ja, jag tycker också, han, är han, han har sunda positioner och har antagligen en mängd olika friktioner Ytor i sin roll som gör att han agerar som han gör. Och vi ska ju också notera att um, Tobé, moderaten då, som, som leder det här från deras sida, uh, han tar avstånd, vilket är utmärkt. Så att allt hopp är inte förlorat. Nu tänkte jag försöka lyfta av dig av pottan igen, här stackars Henrik. Uh, <laughs> tack. Där, därför att jag fick en association här i huvudet. Du har berättat här nu om denna brontosaurus som försöker smälla myggor i porslinsbutik eller vad det var för någonting. Det vill säga att gamla strukturer dyker upp när det är i en ny värld och att de inte alltid riktigt funkar. Du har ju varit inne på det här att under 70-talet och början på 80-talet då hade vi en väldigt statskontrollerat värld här i Sverige. Och Sen insåg vi att det blev för mycket av det hela. Vi började avreglera saker och ting. Vi, vi börjar tillåta sånt. För yngre lyssnare kan vi berätta alltså att en partiledare i Sverige och blev ju straffad för att han hade köpt en telefon utomlands och tagit tillbaka till Sverige på 80-talet. Det var Ulf ja. Han har köpt den i Hongkong. Han, därför På den här tiden så hade Televerket monopol så var förbjudet att ha en utländsk telefon i Sverige. Så vi börjar på att införa större friheter i samhället och minska olika typer av, av byråkrati och liknande. Men nu verkar det som att pendeln har gått ett varv runt. Den. Nu är vi tillbaka. Vi ökar. Staten knaprar tillbaka förlorat territorium. Vi minskar våra friheter. Det där har du varit inne på. Det där vi behöver vi höra mer om. Ja, det här är ju då faktiskt vad jag betraktar som den, den, den riktigt stora makroberättelsen. Um, därför att alla i stort sett vuxna ekonomer som är aktiva nu har vuxit upp och fått sin utbildning under en era som har äh, dominerats av äh, marknadsliberala ideal. Alltså om vi tänker att den, den moderna marknadsliberalismen liksom fick fäste egentligen eh, i, i början av 80-talet när, när Reagan trädde till i USA och Thatcher i Storbritannien och de började städa upp konsekvenserna av en ganska tunghänt socialistisk politik som faktiskt hade fått i synnerhet för England, höll faktiskt på att förfalla helt och hållet när de hade så mycket vilda strejker att varken, varken tåg eller sophantering fungerade. Missnöjet, det folkliga missnöjet med kaoset, det socialistiska kaoset man hade skapat blev till sist så stort att man röstade fram två kapitalistiska och marknadsliberala giganter som kom att prägla liksom de, de, de kommande 40 åren. Den tiden är nog slut precis nu och anledningen till det är många. En av dem är att jag tror att vi som har vuxit upp i den här tilltagande friheten är bortskämda och inte har haft vett att förstå hur illa det faktiskt blir när individen börjar åter avhända sig i makt till förmån för statsmakten. Så en form av letargisk lättja hos befolkningarna som har levt i sus och dus där även helt vanlig medelklass har kunnat vänja sig vid att liksom flyga på semester flera gånger om året liksom på ett sätt som faktiskt var helt otänkbart för de flesta svenska på 70-talet. Nu har vi hamnat då i en situation på grund av en mängd olika makroekonomiska orsaker men som huvudsakligen beror på att statsmakten i USA och statsmakten i EU har levt över sina tillgångar och drivit väldigt stora välfärdsprojekt av olika slag, vilket inneburit att man hela tiden introducerat mer kredit i systemet. Jag har varit förbluffad över hur lång tid det har tagit innan den här inflationen verkligen började sätta igång med tanke på hur mycket pengar i synnerhet amerikanerna artificiellt skapat. Absolut. Mm. Och, och, och man ska säga, jag, jag måste få bygga den här lite långrandiga argumentationen så att alla tittare utan den ekonomiska bakgrunden faktiskt kan hänga med så är det, det är lätt att folk beskyller situationer då som till exempel the credit crunch 2008 när hela fastighetsmarknaden höll på att kollapsa på grund av alla de här så kallade subprime-lånen. Att man då skyller det på marknadens girighet. Vad som skapade benägenheten till att börja ge de här högrisklånen, det var att Clinton-regimen drev igenom ett nytt projekt som gick ut på att lyfta Amerikas fattiga till att bli homeowners. Och Detta gjordes genom att man ålade de halvstatliga fastighetsfinansieringsinstituten Freddie Mac och Fre Fannie Mae. att en viss procent skulle alltid gå till människor som var så kallade ninjas, alltså ninja är då akronym för no income, no job, no assets. En typisk figur som man inte lånar ut pengar till ett husköp för, men, men det skulle de göra. Ja, men vad som händer på en fri marknad när, när de här lånejättarna får det här kapitalet från statsmakten för att de ska öronmärkas för denna grupp. Då måste de stora övriga jättarna för att kunna vara konkurrenskraftiga börja matcha de här erbjudandena och sen så har du int introducerar du då gradvis en situation där de stora kapitalförsäkringsinstituten säger att ja, men här finns statsgarantier. Vi kan inte se varför vi inte ska utsträcka det till att gälla ett av de stora privata låneinstituten. Och i nästa läge så följer allt fler efter. Och förstås, för det är lukrativt. Det är jättelukrativt att dela ut lån om du inte behöver tänka på riskexponeringen, att pengarna ska komma tillbaka in. Absolut. Och så sätter alla igång den här cirkusen och det blir värre och värre och sen så till, till slut så ramlar allt ihop som ett korthus. Och så får alla gråta ut, too big to fail, nu måste staten gå igen och rädda upp den här slarviga marknaden. Man femdubblade federal reserves balansräkning artificiellt genom att betrolla fram pengar ur tomma luften. Man femdubblade för att nu finns alla de här nya pengarna och Det här artificiellt billig kredit, kredit, den ska vi pumpa in i systemet. Det, det, det är liksom som att du... Eh, en person som håller på att slockna av för mycket droger, du bara pumpar in amfetamin i systemet. Upp med dig! och så, woo, Nu kör vi ett tag till. Mycket dålig idé långsiktigt, men det, kanske, det kan kännas intressant kortsiktigt. Nu är vi på väg att göra något liknande i Europa. Eh... Först hade vi covid och då sköt man till en oerhörd massa pengar för att få fart på Europa igen. Mm. Mm. Och det var första gången som EU skuldsatte sig. Fram till dess var det en helig princip att först måste medlemsländerna lägga pengarna i en hatt och sen fördela man ut dem. Men nu har alltså EU skuldsatt sig. Det betyder att det här ska betalas i framtiden. Då. Och vi har nyss bränt iväg ungefär 10 000 svenska miljarder på att nu ska vi rädda planeten. Det vill säga det är särskilda kreditgarantier och stöd som har med klimat att göra varav för övrigt 4 000 svenska miljarder ska gå till vätgas. Uh, vi, vi har liksom hamnat i en situation att man lägger bisarra summor på olika fantastiska projekt, men en dag ska det här betalas. Ja, det är för att pengar finns på riktigt. Och, och, och man inte är liksom keynesian eller sådär. Så, så, så så är ju den grundläggande analysen Det är så att om du ökar eh, penningmängden utan att mängden producerat värde ökar i takt, så introducerar du förr eller senare en inflationsmässig korrigering där de här pengarna måste betalas tillbaks. Och där börjar vi ju vara nu. Nu, nu hamnar vi i en situation som inte bara är ekonomisk, utan det är också så att vi har eh, Rysslands krig mot Ukraina som har exponerat svagheterna i den eh, enögda europeiska energipolitiken där vi har gjort oss beroende av försörjningskedjor som av geopolitiska skäl man antagligen inte borde ha gjort. Och det driver upp priserna och skapar fördyringar i hela samhällsekonomin. Och det här, jag har hållit på och om det här i flera års tid. Folk förstår i allmän, allmänhet inte vad energi är relativt ekonomin. Att allting drivs av energi. Från din bil till kylskåpet till produktionen av häftmassa. Stiger energin så stiger priserna på exakt alla varor i hela samhället. Så dels har vi det här, de höga energipriserna som påverkar det här. Sedan så har vi det en underliggande situation då, där de här statsmakterna både i Europa och europeiska nationer och i USA har gödslat och dopat ekonomin i decennier med artificiellt billig kredit, vilket då har lett till massiv skuldsättning hos hus hushållen där räntorna har varit. Vi hade ju för tusan negativa räntor för ett par ja, år sedan. I flera ja. år. Jag förstod ingen reagerade. Jag skrev det på min blogg. Hur är det här, är det här rimligt att vi har negativa räntor så att jag, det är en förlustaffär att spara sitt, sitt kapital? Man måste bara. Nej, bara ta ut lån. Jag bara lånar. Det är, vin, det är en ren vinstaffär. Nej, det är ju inte rimligt för att det skapas inte värde i paritet liksom, med, med, med en negativ ränta. Det, det, det är helt vansinnigt. Så att, då får vi nu en situation med energikris um, som gör allting i samhället dyrare. Och sen så får vi också en inflationskris till följd av det, att korrigeringen som är helt legitim av den här artificiellt billiga krediten. Och då hamnar hushållen i kläm som inte har tid att sitta och plugga makroekonomi som har ytterst dimmiga föreställningar till stor del av vad det egentligen är som pågår. Det enda de ser att nu har det blivit dåligt för att nu har maten blivit dyr och bilen har blivit dyr och räntan på huset har blivit jättedyr. Nu måste någon göra något och då kan samma politiker som har gett upphov till alla dessa saker glida in som en slags lögnens Stålmannen och säga att ingen fara, vi ska rädda er från den ondskefulla marknaden som har skapat alla dessa problem. Om ni bara låter oss få mer makt så ska vi nu hjälpa er med att betala ner de här höga räntorna genom speciella typer av garantier. Vi ska hjälpa er genom att ta makten över marknaden så att matpriserna inte kan ligga fullt så högt och vi ska koppla makten över energimarknaden genom att vi ska bygga väldigt, väldigt mycket propellrar. Det tror vi är en mycket bra idé. Och det här är ju då ett, i grund och botten en, ett bedrägeri. Men det som är verkligt skrämmande det är hur man gör det. Därför att det här görs på ett nytt sätt. Det finns ingen politiker idag som föreslår att man ska återintroducera planekonomi på det sättet som den havererade i, i alla de socialistiska staterna på 1900-talet. Det har man lärt sig. Utan metoden som man använder nu är att um, Staten eller regeringen i olika länder utfärdar kreditgarantier som sedan centralbankerna är ålagda att administrera. Och det här är liksom så här ett finansiellt ska man säga, genidag därför att statsmakterna har inget, det här är liksom helt gratis för dem. För de behöver inte ta ansvaret för att trycka mer pengar. De behöver inte bära ansvaret för att de introducerar direkt statlig styrning av någonting. Men genom att de utfärdar kreditgarantierna så kan de genom de här centralbankerna som då ser till att distribuera dessa garantier styra var kapitalallokeringen går i samhällsekonomin. Så då kan de säga så att nej, men vi sätter upp en fond nu på, på, på en triljon äh, svenska kronor som ska gå till grön omställning. Och Det är viktigt att vi visar vårt ansvar. Vi ställer upp. Kostar de noll att göra detta? Och det, När du har en energikris, då så säger du att ja, men nu sätter vi upp kreditgarantier som gäller de som vill bygga det här och det här. och det här typen av saker. Det ska vi ha. Vi sätter upp kreditgarantier av alla de slag som då syftar till att få ner matpriserna artificiellt med våra egna pengar. Det här är alltså medborgarnas pengar som eroderas. Så, så att det, det här är ju liksom egentligen den ekonomiska ekvivalenten med att liksom, man kopplar ihop en kateter med sugröret eh, som man dricker sin läsk ur. Det, det, det är ett slutet system som ytterst bara kommer att förgifta den, den som ansluter sig till det. Men... Och förlåt att jag är långrandig, här, men det, det finns bara ett sätt att paketera det här så att de som lyssnar eventuellt kan hänga med. Denna process kommer att initiellt vara mycket populär hos medelklassen. Därför kommer de att, att få ett starkt politiskt mandat för den här typen av politik. För alla de hushåll som inte är så insatta i ekonomi, som inte är, liksom, är, är intresserade av liberala principer, de kommer att säga att nu är det någon som har gjort någonting för att maten ska bli billigare. För ett litet tag så blir det nämligen det. Att du introducerar olika andra typer av liksom felallokeringar i ekonomin, där har du en ledtid på kanske 4-5 år innan det börjar slå hårt tillbaka mot ekonomin. De kommer att vara mycket nöjda om man kan på något sätt dela ut lite pengar som hjälper dem att hantera sina höjda bostadslån. De kommer att vara mycket nöjda om man gör olika typer av nödlösningar för att täcka de höga energikostnaderna. Och Det här är då någonting som gör att folk kommer rösta på det här och säga att ja, staten är bra, staten räddar oss från allt det här haveriet som marknaden har introducerat. Och I själva verket så är det liksom den ekonomiska motsvarigheten till att kissa i byxorna för att hålla värmen. Det, det, det blir varmt en liten, liten stund, sen blir det mycket kallt och eh, du kommer lukta väldigt illa. Och Detta är då en form av statsdirigism som jag befarar kommer att prägla hela den västerländska världen under ett par decennier nu. Tills haveriet blir så stort att folk helt enkelt i desperation kommer att rösta fram nästa Reagan och nästa Thatcher igen. Du tror att historien upprepar sig alltså egentligen? Ja, kan man väl säga. Ja. Förhoppningsvis kanske vi har lärt oss lite. Av Tror du det? Så att det inte tar riktigt lika lång tid. Men du vet, varje gång, när de negativa konsekvenserna börjar då göra sig påminda, sig om fyra, fem år, då finns all politiskt incitament för att säga att Ja, det här är ännu ett marknadsmisslyckande. Det här, det här visar ju bara att trots alla våra insatser från statligt håll, trots allt vi gör och alla pengar som vi har hjälpt, så klarar marknaden helt enkelt inte av att ta hushållens problem på allvar. Därför behöver vi lite mer stat. Vi kanske till och med behöver statliga en del av de här. Men herregud, när jag växte upp på 70-talet, när de introducerade McDonalds i, i Sverige så etablerade de även en statlig hamburgarkedja som heter Klock <laughs> för att det skulle finnas en, en rimlig balans. Då. Så, så att jag, det kommer att vara en slippery slope där de under lång tid kommer att kunna dupera medelklassen med att varje gång deras egen politik inte fungerar, då är det att det har varit för lite socialism och för lite stat och så kommer de klösa åt sig ytterligare mer makt. Och Sen så hamnar vi väl i en situation då kanske som till sist motsvarar vad de många europeiska ekonomier var i slutet av, slutet av 1970-talet. Och då får vi ett korrektiv. Så, det var ganska gilla. Mm. Alltså jag är inte superoptimistisk där eftersom det här är våra sista liksom riktigt betydelsefulla decennier. Att tillbringa det liksom i en socialistisk mardröm, det är väl inte min dröm drömålderdom. Det, är det inte det? Nej, och, och jag menar det är ju upplagt för om man tittar nu då på, på, på partierna så är det ju alla koncentrerar sig på medelklassen. Alla vill vinna deras gunst. Och ja, jag, jag förstår ju att sådana åtgärder, ja lägre matpriser eller vad det nu kan vara. Och med energi nu då. Med energistöden. Elisabeth Svantesson kallar till sig matjättar. Ja. Alltså, jag, jag har träffat henne massor av gånger. Hon vet precis allting som vi vet och mer därtill. Hon är mycket kompetent liksom, nationalekonom. Men på grund av hur den mediala dramaturgin ser ut så tvingas hon ändå visa ett initiativ Alltså rent fotografiskt att hon ska kunna säga att jag har talat med dem om deras ansvar. Det, det ankommer inte på, på, på en marknadsliberal finansminister att kalla till sig några företag alls för att ha ett samtal ur en slags statsdirigistisk pistol under bordet på något sätt. Men alltså, hon ligger ju väldigt still. Det är inte, hon kallar ju till sig dem, men hon kallar inte till sig elbolagen som tjänar massor med pengar på energi. De som producerar. Men jag kan el. verkligen sympatisera med henne, för vad ja. ska hon göra? Hon är klok och mycket kunnig och vet precis hur knäppt det här är. Det här är en teater. Alltså, po politik är ju i mina ögon till stor del som att titta på amerikansk fribrottning. Det är alla de mest spektakulära konstigheter där, där folk gör olika manövrar som de har kommit överens om. Det är ju akrobatik och skådespeleri. Men blir inte folk, jag tror folk blir arga på henne. Vad gör du då? Ja, jag bekämpar inflationen. Ja, vad gör du då? Ja, jag har kallat in mig du, kedjorna? Matjättarna, och, och, ja. det, är, det är också och vi, så det, till beskrivning. Ja, Mat. Ja, ja. Och och jag har... Vi ökar ju barnbidragen och vi, vi ökar bostadsbidragen. Och det känns liksom så här... Ah, vad, vad, vad är det som händer? Kan du fatta det? Ja, det, det kan jag förstå. Men jag... Alltså, Vad ska man göra? Luta sig tillbaka och tänka att hon har rätt? Nej, men Jag tror att det vi gör här och nu, när vi sitter i det här rummet, är en, en rimlig insats. Och Det är så att eftersom det som skiljer oss nu från det sena 1970-talet är att vi har mediepluralism. Vilket gör att det finns fler olika sätt att kommunicera med allmänheten. Och Förhoppningsvis är det så att om vi kan liksom utgöra en form av bildningsmässigt korrektiv så att fler människor är lite inpejlade på att det finns egentligen inga möjligheter för statsmakten att lösa ekonomiska problem alls, utan det alltid är en form av blå dunster. Ja, då, då kanske den, den allmänna opinionen kan ändra lite snabbare så att inte, saker och ting inte behöver bli riktigt dåliga, lika dåliga som, som på 70-talet. Vi hade ju situationen att eh, Sverige hade ju blivit, då, som Filip och Fredrik säger, DDR-Sverige här på slutet av 70 och början på 80-talet. Mm. Och Intressant nog så, ganska mycket av de förändringar vi fick kom ju då dels som reaktion på det som skedde i USA och Storbritannien och sen hade man en intern framtidsgrupp inom Socialdemokraterna. Som, som gick ut och pratade med folk, de frågade faktiskt folket. Vad tycker ni om saker och ting? Och fick klart för sig att det fanns ett genuint missnöje med det här att man skulle stå och skrapa med foten i gruset och till byråkrater och att det, att det var helt omöjligt att få ett bygglov och allt möjligt annat. Just, just det här att den stora statliga kontrollen Tänker du på 90-talsgruppen? Ja, ja. Där, där i krokarna började man ju på att inse att vi måste nog faktiskt göra någonting åt det här. Det går inte att mm. fortsätta på det här viset. Den gången så var ju faktiskt den politiska världen klok nog att reformera sig själv. När jag pratar med, i alla fall tidigare när jag pratat med utlänningar, då har jag sagt att en sak som har varit bra med svensk politik har varit att visst, vi kör i diket lite nu och då, men de gånger vi har kört i diket ordentligt så har man lyckats ändå på något vis att över gränserna komma vidare. Till exempel pensionsuppgörelsen som nu kritiseras. och Jag tycker det är en utmärkt idé att du faktiskt sparar ihop till din egen pension istället för att dina barn ska betala din pension. Så vi har kunnat hitta de där överenskommelserna. Vi gick med EU Nato nyligen och så vidare. Innan det kris har vi ändå på något vis kunnat komma framåt. Men jag är inte så säker på att vi kommer att kunna göra det i framtiden. En annan sak att väga in i den diskussionen, för jag håller ju med dig där Jan, men det är ju också så här att Sverige specifikt är ju i betydligt sämre skick nu än vad vi var under 1970-talet. Jag menar, Sveriges korrigering kom lite senare än vad den gjorde i Storbritannien och i USA. Egentligen så var det ju ihop i samband med kronkrisen som, som liksom proppen gick ur det sista av liksom de underfinansierade välfärdssatsningarna som, som socialdemokraterna hade liksom drev igenom under 70-talet där man huvudsakligen då hade en man genomdrev löneförbättringar för det fackliga kollektivet. Det var för ja. att Palme ville undvika löntagarfonderna, ja. som LO drev på och som kom i alla fall. Och De fick ju nominella löneökningar ja. hela tiden, mm. men köpkraften sjönk i själva verket. Så man mm. introducerade en jättehög inflation på det också. Igen, för att det går inte. Mm. Man kan inte göra det. det. Det är liksom som att trolla med knäna. Politiska mm. bloddunster men, och sen så fick vi den här kronkorrigeringen då till slut när de när Bengt Dennis fick släppa kronan och så förlorade alla svenskarna 30 procent av allt de ägde och hade för det var så mycket kronan tappade. Och då har nationen absorberat korrigeringen så att det är en, en hälsosam marknadsmekanism. Men där Sverige är nu så har vi inte den ekonomin som vi hade på 70-talet, för att under 1970-talet så var vi fortfarande ett av de per capita rikaste länderna i hela världen, vilket till stor del hänger ihop med att i efterkrigsuppsvinget så hade Sverige extremt stor industriexport till återuppbyggnaden av hela Europa efter andra världskriget. Så vi var väldigt, väldigt rika till följd av att vi hjälpte till att bygga upp Europa. Så att när korrigeringen kom så var den förhållandevis mjuk. Men där Sverige befinner sig nu så har vi i stort sett i varje del av förvaltningen eh, systemproblem och, eh, jag ska inte säga underfinansiering, för det är inte alltid att, att mer pengar hade löst de här problemen heller. Men vi vet ju att polisen är i kris till exempel. Ja. De, de, de är inte rustade, de har inte en organisation, de har ingen beredskap. De har faktiskt ingen aning om hur de ska, ha, ska kunna hantera den, den, den faktiskt skenande våldsbrottsligheten med, med skjutningar och liknande. Ja, inte. Nej. Och Motsvarande kan du se inom... Liksom, hur, hur ser eh, situationen inom vården ut? Jag, jag får mejl varje vecka från läkare som, som tittar på min YouTube-kanal som vill beskriva hur deras vårdenheter håller på att kollapsa under sin egen vikt. Att, att det helt enkelt inte håller samman längre. Och varje gång man lyfter upp det här då i liksom mer mainstreammässiga sammanhang liksom, så, så vill folk inte höra på det utan gärna då säga att det här är alarmistisk populism och allting är i, i själva verket toppen. Ja, vet du vad? För, för mig är du liksom som en sån här tecknad figur som springer ut från en klippkant och liksom springer i luften ett litet, litet tag. Det är liksom där vi är nu. Vi har ju otroligt många problem som inte blir lösta. Alltså det, det, det är ju liksom, på något sätt har ju politiken... Trodde, skulle man inte kunna tro att det är politikernas uppgift att lösa problem? Men de klarar ju inte av det längre. Jag vet inte ens om... Jag håller med om att politikernas uppgift är att lösa problem. Jag är ju... Polisen, sjukvården. Är det någon annan som ska göra det? Alltså, det, det, det är ju en ordningsfråga. Alltså, just, liksom, jag är ju för en väldigt liten stat. Liksom. Ja, men med just ett inre och yttre försvar, alltså ordningsmakt, rättsväsende, mm. militär. Det är definitivt. Mm. Där är jag för att man bör ha kollektiva lösningar. Men, men, men när det gäller polis och sjukvård är det ju en gigantisk start. Ja, alltså, i enorm min mening när, när, när man då talar om att vi ska, om vi ska gå med i NATO så måste vi eh, avsätta 2 av BNP liksom, till, till försvaret. Och eh, Micke Damberg då tycker att nej, men då måste vi introducera en speciell ny liksom, beredskapsskatt för att vi ska kunna klara det. det är så att nu får ni väl ta er samman. Alltså, om det finns en verklig kärnuppgift som ni ska göra för alla de här, liksom, mer än hälften av folkets pengar som ni redan tar, så är det väl just det här. Det kommer först. Och liksom, Jämställdhetsmyndigheten kommer mycket långt ner på den listan av prioriteringar. Så, så att det här när du säger så att ja, men, politikernas uppgift är att lösa problem, ja, men de slutar aldrig uppfinna olika problem som de Nej, det, men det, är kanske det att de jag var ute efter. Ja. Nu, nu gått folk, har vi verkligen penetrerat en massa problem här. och vi börjar... Ska vi försöka runda av med någon slags liten spaning in i framtiden? Ska vi finns, vi runda det, av redan finns, finns det någonting vi kan göra för att förbättra den här situationen? Ja, det, det gör du. Vad är det alltså, i, i, I grund och botten så tror jag att det är... För varje medborgare som är intresserad av ä, autonomi och ä, liksom civilisationen som, som fenomen ä, så, så bör man kultivera ä, individuell produktivitet. Alltså så tillvida att sträva i varje tillfälle efter att försöka vara så kompetent och så väl rustad som möjligt. Både på att vara en produktiv deltagande individ i samhällsekonomin men också privat och socialt för din egen familj, för din utökade familj, för dina vänner och grannar. Jag tror och vill uppmana till ett återupprättat civilsamhälles socialt kontrakt som inte vilar på blanketter och försäkringskassa utan på någonting som judarna kallar för mensch. Mm. Var en mensch? mot folk för att vi kommer att behöva varandra de kommande åren i takt med att de här statliga institutionerna fungerar sämre och sämre och i viss mån faktiskt kommer att utgöra en antagonistisk kraft för oss som värderar vår, vår egen frihet. Och, och, och ett, ett, ett uppmuntrande ord till är att äh, använd de digitala kanalerna, sök upp liksinnade så att ni inte sitter ensamma med detta. Vi har ju den här fantastiska möjligheten nu som särskiljer oss från 70-talet. Mm, att vi kan få kontakt med varandra och upprätthålla och kanske driva på och även få till stånd i någon mån ett, ett lite snabbare korrektiv av de allra värsta politiska avarterna. Det tror jag ja. nog. Ja, Kära lyssnare, om du gillar det Henrik just sa så hjälper det mycket om du delar detta i olika sammanhang. Sprid det bland dina vänner. Tipsa om att ha den här, det här förhållningssättet om vi ska kunna bygga ett bättre samhälle än det vi har just nu. Henrik, tack för att du kom till podden och delade med dig av dina observationer och visheter. Ja, tack så hemskt mycket. Det var jättekul. Vi borde ha kört en timme till. Ja, <här> ja tusen tack. Tack för att jag fick komma.